Hallå gänget och varmt välkomna tillbaka till Carl Lehmann, Dogleg Höger. Så här är det. Det har gått lite sådär för mig de två första runderna. 96 första, 92 andra där på Santa Ponsa. Men idag så är vi på, kan det vara Mallis mest exklusiva golfklubb? Eller golfbana? Det tror jag. Tror du det? Ja. Så kan det vara. Det ser helt magiskt ut i alla fall. Klockan är 7.41. Vi är på T-golf. Alltså jag har hört så mycket bra om det här stället. Jag har aldrig spelat den. Sean, du har spelat den innan. Min svärfar har spelat den. Flera andra har spelat den och sagt att det är bland det bästa de har spelat. Det är en par 72 och jag vet inte. Jag tror att den här kommer vara lite snabbare och lite tuffare än de andra. Men nu har jag ingenting att skylla på längre. Jag har höjt mig. Jag höjde mig från 10,4 till 11,4 efter förra rundan på Santa Ponsa. Men vi har haft en vilodag. Det var lite sol och bad igår, det var lite reflektioner över livet, över golfen, över vad man håller på med. Glöm inte att subscriba på kanalen, tumma upp den här videon. Idag ska vi lösa det. Del 3 av 3, kan jag gå under 80 på Mallis? T-golf, välkomna. T-golf, första hålet, par 4, index 17, 379 meter för vi spelar från gul tee. Vad tror du om idag, Sean? Nej, jag tror det kommer bli helt magiskt idag. Alltså vi är själva i bollen, vi slår ut 0800. Vi är ensamma, två boll. Det är inga framför oss, vi är först ut. Vi får inte slå ut en sekund innan 08. Och bakom oss är det fullt. Men det är fyrbollar hela vägen. Så att förutsättningarna för att filma idag är magiska. Nu kommer en liten person där. Men det gör inget. Förutsättningarna är magiska. Vi är ensamma, vi behöver inte stressa. Och det ser helt otroligt ut. Ni kommer ju få se. Alltså kolla här, kolla första hålet. Ner för hela vägen. 379 meter, kolla den här tee-boxen. Med brickorna och grejer. Ja, det är fint. Bort en liten vattenflaska i bilen. Det bjöd de på alltså. En liten hängdrå. Det här är ju den dyraste banan. Första som muntar ner, typ 110. Santa Ponsa som ni såg sist, som vi spelade förrgår. 65 euro. Den här 150 euro för en green fee kanske. En liten hängdrå hade varit perfekt här va? Eller din fade, med tanke på talltoppen som sticker ut där. Just det. Ja, 379 meter. Jag börjar med en spoon. Lugn och fin bara. Den kändes bra på uppvärmningen. Kom in då. Kom in. Vi gör den. Ja, tror den är bra. Lite vänstersidan där. Bra träff. Lugnt och fint. Det är ju fan massa ranchbollar här. Vad är det för boll? Det är Callaway. Där är den. Där är den. Där är den. Ja, lite mycket vänster. Men det var en bra pärla. Oj, jag får 15 slag här med mitt nya handikapp. Då får jag. Sean, du får 3. 3, ja men det är väl bra. Så ja, handikappron fyller vi 15 slag. Det var länge sedan alltså. Nu förtjänar jag det, så dåligt som jag spelat. Men det är nya tider nu. Nya tider. 161, flaggan är på en bakre platå ser jag. Ja. Men jag kommer faktiskt spela lite lugnt här nu i början, så jag kommer ta en järnsjua. Som sagt, det är första gången för mig här nu också. Sean, du har spelat den innan så du kommer ju kunna guida mig lite, men jag tänker en greenträff hade varit skönt. Gå! Gå, gå, gå! Lite kort, men den kan... Den rullar in. Den orkar upp, va? Ja, den är mitt på vår green. Ja, perfekt. Skönt. Lugn och fin start. Här har vi Sean, stannat lite bakom, bakant. Här ligger jag. Lite uppförsläge hela vägen. Den är på bakre platån här, men kolla vad fint alltså. Kolla. Kolla pinnarna. Trä med bandyboll, innebandy. Fan, jag trodde det var en golfbana. Man kommer upp med en sån superhokad, man hade dratt den i markbrunnen på, hemma utanför på gatan. Jag landade innan green, va? Ja. Då fattar man att det är lite snabbare här. Precis i markeringen har jag lite pipat hål bakom. Perfekt. Betydligt snabbare här kände man på övningsgreen innan mot vad det var på Santa Ponsa. Ja, får hålla upp den lite. Jag tror den kommer breaka lite höger till vänster. Åh, oh, vilken bra putt, Kalle. Tack, den är fan rätt i linjen. Och det rullar fint. Ja. Och vilket skönt par. Bra par, Kalle. Gott index 17, ingen slagare. Det var skön start alltså. Tack.
Skönt par på första. Det kändes fint. Dags för hål nummer två. Oj, oj, oj. Par femma direkt här nu. 513 meter. Och det ser väldigt, väldigt rakt ut hela vägen faktiskt. Index 7. Så det är ju 513, det är ju långt alltså. Känns ju som att man får skicka stora klubban här. Det ser farligt ut, det ser smalt ut. Jävla coolt. Vad heter den? En sån här vindsnurra eller vad heter det? Det heter kvarn eller på att säga mig, men det heter det inte. Nej, men det är coolt i alla fall. Vindkraftverk. Ja. Ja, det är lite hålet svänger lite vänster där borta. Men det är långt kvar tills det gör det. Ja, jag tror du ska sikta på den. Det ser ut som att det är någon byggnad eller någonting där. Vindkranen säger du med min sak. Ja. Nej, men rakt fram där. Ja, det är där. Ja. Det är en bra linje. Lugnt och fint bara. Samma tempo som på spolen tänker jag. Bra, Kalle. Den här då. Ja, den är jättebra. Den får jag vara nöjd med. Rullar precis av fairway på högersidan såg det ut som. Men skönt slag. Lugnt och fint. Där ligger vi. Där ligger vi. Oj! Lite jävla... Mitt i fairway står det en mast. Håller de på med nu? Du, ska jag skjuta? Se hur långt vi är in då. Jag gör det. Det är en bra bit kvar. Satan. Men du vet, jag tror att... Eller jag vet att träffar man en sån elledning som hänger i luften. Då får man slå om. Du måste slå om. Ja. Du får inte välja. Alltså jag, 277 meter får jag kvar till flaggan. Ja. Långt hål. Ska jag börja? Ja, kör du. Jag är lite sugen på att testa en spon. Kör. Det ser ganska brett ut. Det såg inte ut som det var liksom några vattenhinder och sådär i bunkrar då. De vet ju, de måste hålla mig bort därifrån. Men över den, eller mot den... Mot den masten är nog bra. Bra, Kalle. Ja, det sitter lite nu. Det är skönt. Så lite högre där. Ja. Perfekt. Perfekt slag. Skönt. 73. Jag tänker faktiskt att jag kommer ta en järnia här nu. Och landa strax innan. Här är det lite mer rull och studs än på de andra banorna. Helt annat gräs känner man. Sitta lite vänster om. Hoppas att den rullar upp. 73 meter. Kör. Kör. Lite till. Och så rullar in där då. Bra. Ja, bra. Den känns bra. Helt annat rull här. Fan vad nice. Två birdie-läge. Känns som att Bermuda-gräset inte är lika tjockt här. Nej. Typ. Det är väl samma gräs, men... Ja, men att det är lite tunnare liksom, det är inte den här... Nej, det är inte det motståndet i gräset. Det är inte den här hårsprayen här. Exakt. Ja, den ligger bra. Båda får chansen i alla fall. Sa det, eller du sa det, Sean. Det känns typ som en blandning mellan Valda och Hills. Plus den fina omgivningen med bergen som är här. Exakt. Nu vill jag börja. Jag börjar. Vad kör du? Gör det. Fem metare kanske. Vad tror du, Sean? Ja. Något sånt. Ganska exakt. Kommer falla vänster höger, va? Ja, jag tror det. Bra putt. Tack, det fick chansen i alla fall. Stå hur du vill. Se här. Bra par. Skönt. Back to back. Sean för birdie. Rulla. Ah, lite till där. Bra par. Vad har vi nu? Hål 3, en par 4, index 1. 376 meter. Spännande. Jag tror att det är mycket vatten här på det här året. Är det det? Tror det. Ja, det är det. Oj, två stora bunkrar. Och sen ett stort vattenhinder på vänster sida där borta. Även ett här om man skulle dra riktig duffhok. Våga hålla linjen över masten här, tror jag. Ja, det tror jag är perfekt. Vi hade nästan behövt skjuta, tror jag. Kan du hämta kikan? Men jag kommer dra en drive. Ja. Vill du ta med kikan ändå? Ja, det är. Typ skjut i linje med vattnet fast på fairway då. Ja. 230 typ. Ja. Fick
till det som sticker ut i höger. Ja. Men jag kommer ta en drive här, det är ganska långt hål. Jag riskerar att träffa hinder med spoon och järnfyr också här på det avståndet. Så att försöka tro på driven bara och hoppas att jag får min lilla båge, för det svänger ju höger här. Mot högerkant av vattenhindret där, om ni ser det. Linjer rätt över den här masten hade varit perfekt. Oh, det gick ner i ett träd och kan ha gått ner i... Det ser ut som vattnet går tvärs över. Antingen så hade det stannat innan eller så har den droppat ner. Det tog några grenar, den var faktiskt... Den höll ganska bra högerlinje annars med slicen. Vi får se. Det ser lugnt ut. Det var avståndspinne, det är inget vatten. Jag har tagit i det här lilla trädet här som är på vänster sida av vägen. Och så såg det ut som det studsade rakt ner här under. Så ja, där framme ligger den. Den ligger faktiskt bra. Perfekt ju. Nice. Han var bra om min låg på fairway såklart, men jag ska inte klaga. Det var mycket... Kolla här, vad smalt det är här. Mellan vattnet och ruffen. Ja, det är inte många meter. Jaja. 153 spelas 158. Det är en bunker innan det här, men det ska inte vara några problem. Jag tror jag kommer ta en järnsjua här också faktiskt. Som jag gjorde på första hålet. Då hade jag ju 160 någonting. Och blev lite kort. Jag tror det är rätt klubba. Ah, den är kort. Tunn. Jag tror den kommer rulla upp, Kalle. Den är uppe? Ja, den är jättebra. Vad skönt! Det känns som att jag träffade lite tunt. Men det är väldigt tjockt i ruffarna. Det är tjockt, ja. Men inte så mycket motstånd, så liksom, men det är tjockt, fluffigt typ. Här ligger jag, den blir jättebra, lite förbi. Sean har ett tufft läge från bunken i och med att flaggan står hyfsat kort in ändå. Men det här löser han. Det är tur att det är han som ligger där, inte jag faktiskt. Åh, det är bra gjort, Sean. Fint. Ja, den här lille för birdie. Ta ner för hela vägen alltså. Nu kommer det här läskiga i och med att det är så snabbt här. Jag ska nog bara hitta linjen och så ge den en liten kyss. Ah, lite mesig. Lite mer hade den behövt. Fan. Skönt par. Igen. Snyggt. God start. Yes. Tre hål spelade. Väldigt skön start. Vi ska inte tänka på nu. Det är bara att fortsätta, ta det lugnt och fortsätta hålla uppe det. Nu är det dags för hål nummer 4. En par 4 på 355 meter. Jag vet att jag brukar stå framför hålet och berätta sådär på de andra videorna. Men nu är det bara för att effektivisera det lite. Med att det är folk bakom. Ja, ser ganska rakt ut. Det är ett vattenhinder där framme på vänstersidan. Samma som vi hade lite i spel på förra hålet tror jag. Så 355 sa jag. Lite hjälpande vind också va? Ja, om det är något. Ja, jag kör faktiskt en drive här. Håll! Nej. Håll! Ut i det toriga bruna området. Ta med en p-boll va? Och slå med en faktiskt, ja. Drömläge här. Jag har ingen lucka, jag får bara spela ut mig, spela lite smart. Lite vettigt. Tar en pitch och bara knacka ut i fairway. För det står hela bunker och massa träd emellan. Så tror faktiskt jag så rakt ut mot din boll, Sean. Ja. För jag tänker att jag ska gå emellan. Så ja. Ja, den gör jobbet. Kolla, där får vi hit och wedgea lite. Ja, det är tråkigt, men så går det när man är sned. 112 spelas 114. Ska vi se. Det är 50 grader det här. Det är ganska nice avstånd ändå. Ser rätt kort ut, men jag testar den klubban faktiskt. Det är lugn och fin 50 grader. Det tror jag ska räcka. Lite kort då. Kör. Ja, lite för kort tyvärr. Den var lite för lugn. Ja, alldeles för kort. Den här för par då. För att försöka rädda en bogey här, så ska jag vara nöjd. Jag får inte tappa ett slag där borta. Man kan ju typ putta härifrån alltså. Lite för kort. Alldeles för kort. Synd. Men alltså det är nog det sjukaste jag har spelat på alltså.
Den här då för att rädda en bogey. Falla lite åt höger. En kopp kanske. Oh! Bra putt, Kalle. Vilken räddning, vad skönt. Snyggt. Tack. Riktigt skön save där, får jag ändå säga. Fyra hål spelade. Tre par, en bogey. Nu är det dags för hål nummer 5, en par femma. Kort, 413 meter. Handicap 13. Så att, Sean, du har ju spelat den innan. Dog lägger höger. Vad ska man göra här? Det är drive, eller? Ja, och om man spelar... Är man det känner sig, ja, det är det. Känner man sig trygg med driven så kan man slå den lite genom över skogen som är där. Över här? Ja, men inte för girigt kanske, men... Men trygg vet jag inte om jag är med driven. Men det är ju faktiskt min båge. Mm. Är det ganska kraftig daglig höger, eller? Ja, jag kommer inte ihåg exakt, men jag tror att det är ganska... Den viker ändå av ganska mycket höger, ja. Så om jag håller... Du startar trälinjen. Ja, och sen viker höger, ja. Så är det bra. Jag tror den är perfekt då. Men då ska jag nästan, som du säger, starta, så hålla siktet rakt där. Kommer nog bågen, förhoppningsvis. Nej! Nej! Jag pushar den vänster, rätt ner i vattnet. Nej. Ingen plums. Eller? Vi får kolla där. Vad tråkigt! Ja, tyvärr blöt. Det blir en dropp här. Så jäkla synd på det här korta hålet. Jag ville kolla lite mer innan. Det var bara 213. Jag kunde tagit en helt annan klubba och tagit lite lugnare faktiskt. Men det är lätt att vara efterklok. Tredje slaget här nu då. Se hur långt jag är in. Jag tänker att jag droppar här. Så. Ja. 260. Kom här. Det är asfalt här. Lägg upp den på gräs. Det är bajs och asfalt här. Jag tar en järnfyra. Rakt över till den här. Håll. Den är lugn. Ja, det är lugn. Där ligger jag, tror jag. Där är du. Jag har slått tre slag. Hoppas att jag har en liten lucka in här bara. Ser ut att ligga lite maskig, alltså. Fan vad... Och håller sig på banan. Du har 9, va? Ja. Ska du slå den under där, va? 88 meter, ja, jag tänker nog det. Är det bunker där innan? Nej. Vet ej. Jag tror bara det är en bunker höger om. Det här får bli lite trickshot här nu. En järnia, 88. Mycket bra. Fan vad fint, Kalle. Åh, den är så bra. Rulla. Oj, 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 vilket slag! Nice! Riktigt bra. Tack. Okej, Kalle, i med den här nu. Ja, det hade varit en helt otrolig save, alltså. Den här är för par. 4 meter kanske. Lite uppför. Jag ska rakt på, tycker jag. Ah! Pullad. Alldeles för mycket. Inte bra på ett alls, alltså. Vi straffar det här om man inte har koll på den, alltså. Bogey måste jag lösa. Ja. Det får jag vara nöjd med, alltså, med dropp och snett och grejer. Bogey. 149 spelas 153. Hål nummer 6, en par 3. Första korthålet för idag. Lite motvind, va? Lite. Om något. Men jag tror inte det påverkar så mycket. Nej. Lite vänster till höger kanske. Jag kommer nog faktiskt testa en järnåtta här. Vill du ta med min 7? Ja. För här, det är inte som på de andra banorna att du måste limma och där stannar den. Här är lite hårdare, snabbare griner. Så jag tror det ska räcka faktiskt. Flaggan ser ut att vara ganska mitt på. Ja, vinden drar lite från vänster till höger alltså. Ah, öppna bladet. Sitt innan där då. Stanna. Åh, vad dåligt slag. Jag tappar den faktiskt, bred upp hela i, även om det är nya grepp. Fan. Handicap 15 här är det. Så det är, här har jag slag, jag får 15 slag här. Man är ju kort och sned. Ska vi köra fram eller? Ja. Då har vi nära till bilen så vi kan ställa oss här. Två bogis efter varandra. Först tre par, sen två bogis. Hade varit väldigt, väldigt skönt att
rädda ett par här. Det var nice. Då ska jag vara nöjd. Jag tänker faktiskt järnia här nu också. Det är tacksamt att spela så på den här banan, känner jag. Det är en liten kulle där. Mitt emellan framkant och flaggan. Mitt i. Jag tror jag kommer hålla den ganska rakt på den här. Jag vill hellre ha missen vänster om flagg så jag får uppförsputten. Det är nog smart, va? Det låter väldigt bra. Nej. Nej, Kalle. Alldeles för mesig. Lite duffad. Aj, aj, aj. Det är tufft ut att lösa par här alltså. Befalla vänster. Jag håller den två koppar höger ungefär. Lite upp för hela vägen. Rulla då. Ah, jag tror den är rätt. Den är för mesig bara. Ja, för bogey. Gå lite höger vänster tror jag. Så att se om man kan rädda upp den här. Nej. Bra försök, Kalle. Synd. Dagens första dubbel. Så är det när man är sned och puttar kort. Ja, såklart en väldigt onödig dubbel. Men det känns ändå bra i övrigt. Jag får räkna med någon dubbel såklart. Några dagar sedan så hade jag fått räkna med 17 trippar. En till par tre här nu. Eller? Nej, par fyra. Hål nummer 7, handicap 3 är det. En par 4. Hur långt? Dogleg vänster, 280 meter. 280 meter står det i bilen, men på brickan där står det 299. Det är dogleg vänster, men det går inte att gena här, så man får slå ut ett 160 meters lag. Så det var bra ungefär, Sjana. Ja. Mot den bunken som är rakt fram här. Ja, över den här första bunken. Exakt. Jag slår en järnsexa, lugn och fin. Jag liksom kommer där, öppnar, jag trycker för mycket med högerhanden. Lite snabb i vändningen kanske. Ja. Det är, jag är i och för sig fel person att säga det, för jag är nog ryckigast i Sverige. Jag kommer ha långt in, men jag gillar långa slag. Vilket vackert hål, skämtar du? Kolla, vilken bana alltså. Synd att jag tar med drönare. Då hade ni fått se hur sjukt det är. Jag slutsade här någonstans. Här. Har vi den? Jag får köra över den. Ja. Tur så att den inte rullar ner dit. Kolla, den ligger lite gott nedbäddat där. Den ligger i gräset. 152 spelas 160. En god sjua tror jag. Det är rimligt. För jag måste komma under den här. Känns den får du nog slå på lite. Ja, det känns som att... Jo, men jag tror det kan vara rätt. Kanske kan vara en sexa också, men den ligger så jäkla djupt. Stor bunker till vänster. Lite träd på högersidan där. Lugnt och fint rakt på, så hoppas att det rullar in. Kom höger, höger, höger. Ja då, jag tror det är grinträff. Ja, den är nog uppe vänstersidan va? Bra, har löst Snyggt, de sjuka lägena. Ja, det är bra faktiskt. Alltså jag tror en järnsexa hade varit större risk för en grov miss. Så att jag får vara jättenöjd med den. Jag kan lösa en tvåputt för par, så är jag supernöjd. Hur är det, eller hur? Den kan vara i. Ja, vad är det här då? En god 15 meter typ, minst. Minst, uppför. Uppför, vänster till höger. Jag ska hålla den typ en halv meter vänster alltså. Kan inte choka i. Alltså, i distansen så händer någonting i huvudet. Jag skulle avbryta. Fan. Jag vet inte vad som hände. Oj, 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 vad det slog slint i huvudet där alltså. Kom igen. Sitt. Åh, jag vet inte vad som har hänt nu med huvudet. Puttdyslexi, eller vad kallas det? Ja, det heter det faktiskt. Men den här har du, Kalle. Aj, aj, aj. Hålla lite vänster om, va? Ja, jag tror det. Alltså, det rullar så snabbt nu, va? Kalle, vad gör du? Herregud, det här blir dyrt. Satan. Det är för en dubbel. Skärp dig nu. Bara glömma den, Kalle. En fyrputt om man räknar den utanför green.
Herregud. Ja, ja. Det är en poäng i alla fall, men det där får inte hända alltså. Ja, alltså nu har det ju gått typ en timme sedan vi startade. Minst. Nu har det torkat upp. Missar man nu så får man känna på det på griden alltså. Sen var det bedrövliga puttar, men jäklar. Här har vi kanske det finaste hålet på hela banan, tror jag. Är det så? Ja, jag tror det. En liten statusutdatering. På trean förra var ju en dubbel. Och nu var det en dubbel till, back to back. Inte bra. Var ligger vi? Jag är på E och du är ett bättre. Ja. Så tre par, två bogis, två dubbel. Lite onödigt här nu sista fyra hålen, men det kan jag vända på. Nu har vi hål nummer 8. En par 4 på 350 meter. Nerför. Index 9. Kolla det här hålet. Helt sinnessjukt. Jag måste ta en bild här. Är det så att man kan driva här, Sean? Ja, men det kan man. Jag ska se, jag är faktiskt slow på den här. Jag ska se vad den säger till flaggan. E40 spelas 320 till green. Typ 300 meter framkant. Men det kommer ju rulla på. Det är ju faktiskt lite för kul för att inte testa, eller? Jag tycker du ska köra. Det måste man göra. Ja. Inte för att jag når, liksom. Men det är faktiskt rätt, det är lite medvind. Men du kan ligga nära green, tror jag. Ja. Kanske, om den rullar på en. Med en bra smäll och det är lite hårt på fairway så kommer den nog rulla ut. Du vill säga att man ska våga hålla vänster, va? Ja. Hårt. Eller? Lite mycket höger. Vi får se. Jag vet inte hur det ser ut där nere till höger, Sean. Inte jag heller, för jag låg inne i vänster där sist jag spelade. Jag okay. Snapphookade. Jag tror det är lite mer yta där än vad man tror. Ja. Ser läskigt ut. Oh, vilket slag! Flyg! Mellan bunkrarna in där då. Precis innan, va? Ja, jag tror det är precis innan. Ja, fin smäll. Tack. Men det är tacksamt hål, det är mycket nerför. Ja, det är det. Men det var en bra smäll. Tack. Där har det stannat. 95 då. Jag testar faktiskt en 58. Tror jag kan gå över där. Jag tror det är bättre att slå en 9. Nu har jag en... Eller vad? Ja, men det är nog bättre, tror jag. Och gå igenom. Ja. Fanta. Eller kan du gå... Du kan inte gå höger om, eller? Nej. Jaha. Ja, 58 kommer nog inte ge... Nej. Jag tror inte att du kommer få upp den så mycket på så kort... Jag får testa, Sean. Ja, chansa. Jag gör faktiskt det. Det kan vara ett riktigt idiotslag, eller så är det genialiskt. Rätt i slangbällan där. Ja. Var rätt då? Den kan vara bra, va? Jag tror det. Den var väldigt lugnt slagen. Den hittade luckan. Ligg på green då. Alltså kolla här. Vad är det för ställe? Vi släpper igenom två gubbar där bak nu så vi slipper stressa. Men helt otroligt alltså. Där har vi en på denna sidan flaggan, en på andra. Lite palmer, fina bunkrar har jag sluppit hittills. En fin båt, magiskt väder. Kom igen nu, Kalle. Ja, den här... Din bästa birdiechans hittills. Ja, verkligen. Jag ska ge dig en liten kyss. Inte så löst. Med. Vad gör du, Kalle? Jag har gjort en liten dansa med Reman här precis. Lite stressigt, men det kommer några ankor. Fan, jacken har nog aldrig sett något sånt där. Aldrig sett något liknande. På stela höfter. Det var så länge sedan jag gjorde det nu, men lite god feeling ändå. Fint hål att göra det på. Hål nummer 9. Vad sa du? 179. Lite mot, men jag tar en järnfemma. Så han tog en järnfemma att träffa den ganska... Helt OK. Helt OK. Jag är på green. Jag är på green. Så jag tror att järnfemma ska vara bra här. Var rätt klubba då. Flyg. Bra. Vi ligger bredvid varandra. Snyggt. Är de på varandra? Aj, ja, nästan. Bra, Kalle. Det var skönt. Kör vi, Sean. Ligger två små pärlor där. Nej, det ska man vara nöjd med faktiskt. 179 meter. Två bra slag, får vi ändå säga. Ja, men från det avståndet så får man ju ändå vara nöjd med en grinträff, eller? Verkligen. Och
otroligt ställe. Än så länge kan jag nog säga att det är det finaste jag har spelat. Spelmässigt alltså. Men skicket, banan, miljön, det är helt otroligt ställe alltså. Men 10 meter kanske? 10. Lite upp för hela vägen. Den här ska jag inte meta på. Killa! Ah, sitt! Ni ser, den är så nära att gå i. Men i och med att den inte gör det så sticker den fan 1,5 meter förbi kopp. Jag trodde den skulle komma. Jag trodde den var i. Ja, det trodde jag med. Det är så farligt att missa alltså. Tycker inte den var för hård egentligen, men det är sånt rull. Den måste komma lite åt höger alltså. Vänster hålkant för par. Fan vad tråkigt det är alltså. Ett sånt utslag, en bra första putt. Landar i, resulterar i en 3-putt. Bogey istället. Så är det. Så tuffa är grinerna här alltså. Faktiskt. Yes, det blev varsin jätteonödig 3-putt på oss båda där. Så varsin bogey på nian. Men ändå bra. Vi båda ligger minus 1 Sean efter 9 hål. Ja. Första 9 var ju en 36a. Jag sköt 43. Hade behövt göra någon birdie på de lägena där jag fick det och få bort det här slarvet där jag gör bogey eller dubbel. Men i det stora hela känns det faktiskt så mycket bättre än de andra runderna. Och det är fortfarande fina möjligheter för att breaka 80 tycker jag. Behöver hitta lite fåglar bara. Nu är det dags för hål nummer 10. En par 4 på 360 meter säger den. Jättefint hål. Nu väntar vi, har precis beställt varsin ham and cheese macka här. 9-9. Vi gnuggar, vi gnuggar. Ja, vi fick skippa 10:an. Vi köpte macka och grejer och sen så kom folk bakom. Marshall kom ut och sa att vi var lite för långsamma. Jag tycker vi har hållit bra tempo. Men de sa att vi fick pipa iväg och skippa för vi bromsade tydligen upp allting. Ledsen för det, men så är det. Så vi satte varsin 2-pengare på varandra där och så kör vi från 11:an istället, start. Par 5:a, 488 meter, handicap 6. Drive eller? Ja. Handicap 6. Skönt att bara åka iväg och slippa stressa också. Vi ska njuta. Ser ut som att det svänger ganska mycket vänster det här hålet. Försöka hålla linjen här över träden tror jag. Det är nog bra Sean va? Ja. Bra! Bäst idag. Det bästa idag va? Så, svinbra. Ja. Drive! Skönt. Kör vi. Tråkigt att missa det hålet såklart när man är här, men man får prioritera att få med hela rundan och ta det lite lugnt resten. Så vi får köpa varsin bok. Ja, det får vi göra. Två bra drags, riktigt bra. Vi ligger fint här. Ja, jag tror det. Jag tror vi ligger jättefint. Tror inte du kommer få upp den? Ligger vi bra längd på båda? Nej, jag tror inte man når upp här. Nej. Det är jättestort vattenhinder, en liten fontän där ser man. På vänster om precis innan och jäms med, eller längs med green tror jag. Har 195 fram till vattnet. Det är dumt att gå för det här Sean va? Ja, det är risky tycker jag. Ruffarna är för tjocka. Jag står i bilen, det står att jag har 234 in. Jag tar en järnia bara och spelar fram mig. Ja. Jag tror det är... Det blir okej. Sitt då så jag får slå ett fairway-slag. Ja, vänsterkanten här, men det är okej. Där får jag nog ett bra avstånd in, tror jag. Ja, det är hellre att ligga på högersidan här. Istället för vänster. Men jag behöver slå rakt över hela vattenhindret här nu. Ganska stort vattenhindret. Oj, Sean, du gick precis över. Du ligger fint där. Vi ska se vad jag får avstånd. 108. Jag tänker att jag slår en lugn och fin 50-gradare. Då får den här fullkade nog bli så lång alltså. Ja, så går vi nummer 3 då. Håll. Ja, tror den är uppe. Det är inte på grund av vassen, men det var ett okej slag. Alltså, jag kan ju putta den härifrån, men det känns som ett ganska härligt chipläge med nian.
lite upp för hela vägen. Det ligger lite, lite smått i tjocken, som man kallar det. Jag gillar de här. Det är för birdie då. Där. Ah, lite kort. Du får den lite till. Det blir bra spin på den när man knackar så. Den här för par då. Nu är det varmt alltså. Lite uppför idag. Rakt upp hela vägen. Så ja. Bra putt. Skönt par, tack. Åh, vad skönt, det är så varmt. Min rygg bränner. Minus två på handicap och Sean minus ett, så det är rött på båda. Det är roligt. 11 hål. Nu är det dags för hål nummer 12. Kort hål. Par trea på, så det är 194 meter. Handicap 10. Orimligt. Inte okej alltså. Oj, oj, oj. Vind och vatten. 193 spelas 191. Vad är det här? Rakt in i vinden. Jag håller en järnfyra. Jag tror att det ska räcka över vattnet i alla fall. Jag har ju ingen... Jag har bara trätrea då, men... Du har en hybrid ju. Jag vet. Funktionen. Men den... När jag slog på Trackmanen, den är helt ny. Jag slog den på Trackman förra veckan, så kunde den vara så här, typ 2.10. Ja, nej, det... Jag vill ju helst bara komma över vatten här. Och jag gissar att... Vad kan det vara över vattnet? Kanske 175? Mm. Något sånt. Så det borde räcka med en järnfyra. Om jag träffar den bra. Och lite höger då. Lite bunker. Jag ser inte. Antingen så är den i bunker eller så är den precis innan, tror jag. En okej miss på sånt här håll. Ja, det är supertjockt där. Sean hamnar mellan, över första bunkern och... Mittemellan här, rak väg in till. Oh, han slår. Kör! Flop shot! Jag vågar inte slå på den så hårt heller, för då har man ju hela vattnet. Ja, fint slag dock. Fan vad fort det gick. Okej, Carl. Det är järnian som är framme igen. Tillbaka till den. 50 grader har fått vila de senaste runderna. Typ 30 meter kanske. Något sånt. Mm. Jag tänker att jag ska hålla den vänster om, slå typ ett 15 meter slag kanske, hoppas att den rullar ut sista, ger den chansen ändå. Den är bra. Kör! Snyggt, Kalle. Tack, tack. Det är ett fint slag. Lite, lite kort igen. Kan våga trycka lite till, men det är nog behärskat. Det är bra kontroll på de slagen. Den här för par då. Pitchen. Det kallar man en pitch, va? Ja. Man rullar upp den. Ja. Ja, lite uppförsbacke med lutning vänster höger. Lurig placering alltså på koppen. Ah, det är så lite som saknas. Det är så nära. Ah, ja. Det hade varit otroligt om vi löste par där. Det blev en bogey. Det är okej. Okay. För par. Kom då! Oh! Jättebra, den är klar, Sean. Bra putt. Index 14. Ja, 364 meter. Inga vattenhinder. Lite bunkrar bara. Men det ser ut som ett ganska rakt hål. Det är inte så jättemycket att tänka på mer än att försöka få en hyfsad längd på utslaget, tänker jag. Det är ganska långt alltså. Oj, vad stor bunker. Men jag tänker nog en drive här, faktiskt. Satan vad varmt det är. Det står helt still. Nu kommer en liten pust, ja, typ som nu. Från höger vänster, ja. Så går vi rakt in i den. Ja. Men... alltså, vilken otrolig bana. Jag vet att jag döpt den här serien till under 80 på Mallis, och det blir väldigt svårt för mig, speciellt när jag skjuter 96-92, och idag är jag ändå ganska nöjd med mitt spel, men ändå så är det tufft. Jag måste ge mig själv lite mer birdie-chanser. De är lite för långa, måste ju limma lite mer, och alltså, nu är jag uppe på 11,4, jag får 15 slag här, det ska ganska mycket till
att jag breakar 80 på en par 72 på en sån här tuff bana. Men det är kul att sätta upp höga mål. Skulle du breaka 85, ja, då går du ändå två bättre än ditt handicap. Precis, då är jag ju supernöjd. Ja. Jag ligger två bättre än mitt handicap. Ja. Nu så spelar jag liksom på handicap sista åren här bara, så är det en bra runda för mig egentligen. Speciellt om jag jämför med det. Men som sagt, det är inte kul att sätta för låga ribbor, utan jag är under 80. Jag har gjort det ett gäng gånger, aldrig på kanalen. Jo, på Vås. Det gills inte, men det är par 69 va? Ja. Ja, eller är det inte 70? Jag kan inte ta gift på det, men jag tror Vås är 70. Ja, men det räknar jag inte i alla fall. Ja, många hål kvar. Vi ska njuta, Sean. Ja, det ska vi. Det är lördag, ja. Solen skiner och vi spelar ändå okej golf. Ja, det svänger lite lätt höger bort, så att jag tänker att jag ska hålla en drive rakt över den här bunken i linje. Kommer det nog komma fint. Kolla, vilket gräs på bilen. Jag hade gärna velat hitta en fairway här nu. Bra linje. Perfekt. Bra, Kalle. Skönt. Tappar lite balans, men det är bra. Det träffar jag bra. Vet du, gräset är som en sån här god fluffig ranchmatta. Ja, det är, tänk på det. Det är typ som en, ja, typ som en sån här heltäckningsmatta, ja, som är på hotell och vissa sovrum. Ta med mig lite hem. Det blir fin här faktiskt. 134 meter. Nöjd med den driven. Den ligger bra här också. 134 meter. Jag tror jag tänker en full pitch faktiskt. Jag kan gå lite långt med en nia. Så jag tänker faktiskt en full pitch. Jag behöver inte hålla tillbaka någonting, bara mata på den. Rakt mot pin. Är det någon gång jag ska limma för birdie så är det nu. Rätt längd då. Kör, snälla. Kör. Ah, lite kort, men bra slag. Är den det? Fan, jag ser inte. Det skulle varit en nia då. Hybris, val av klubba. Satan. Jag valde fel klubba, jag skulle absolut ha tagit en järnia, det hade väl varit helt perfekt. Jag tar den nu istället, nu är det dags för en liten pitchy. Ja, det är minst en klubba fel faktiskt, slog den ändå riktigt bra. Jag tror vi hade nästan lite in i vinden. Ja, det var lite motrakt in va? Ja, jag tror det. Men ja, en klubba till hade nog varit perfekt där för att få en liten uppförsbund. Jag ska lösa ett par här i alla fall. Ja, det är jävligt bra, Kalle. Snyggt. Fan, jag har gjort dem bra hela dagen, men jag kan våga slå till dem lite till för att ändå ge dem chansen faktiskt. Men går ju i rätt bra linje. Jag hade velat vara lite närmare. Jag pullar den. Det där är så onödigt. Där slarvar jag bort en poäng alltså. Jävligt dumt. Ah. Satan. Ja, bogey. Ja, Sean här för birdie. Gå. Sitt. Ja, den är ändå okej. Okay. Den är okej. Okay. Så ja, bra par. Tack. Ja, det var nog förändrat. Minus två på handicap. Är det birdie nu eller? Men det måste ju komma. Det är alldeles för lite sånt. Hål nummer 14, par 4, index 16, 320 meter. Nu är det rätt in i motvinden. Men jag tänker en spunk här faktiskt. 320 direkt. Det hade varit optimalt att slå typ ett 200 meters slag och ha 120 in. Typ. Det hade varit nice. Den sväljer vinden för den är rätt upp, men det blir okej. Det blir okej, ingen megaträff. Den var lite hög. Det är lugnt. Det låter ändå bra där. Den var ju rak liksom, men den var också rakt upp. Men det ser ut att vara ett ganska gött avstånd in ändå. Den ligger okej. Spelat 156.
Oj, oj, oj. Jag tar en järnsexa. Går lite långt istället. Hur har ni det då? Ja, vi har inte varit långa så många gånger idag. Nej, och det är en del vind nu. Det är rätt mycket vind känns det. Jag testar faktiskt det. Blir den lång så är det kul. Åh, herregud. Far! Var är den? Så jävla stark. Fan också. Satan vad jag tog i varmen alltså. Jag kickade rätt ut till vänster. Fan! Jag tog i, varför gjorde jag det? Jag tog i en järnsex, jag tar det lugnt. Där ligger du. Please return to car path, you moron. Den lilla rackan. Akta handlederna där du. Vad gör jag nu, Sean? Nej, det är väl bara nita den jäveln. Jag har ju lite grätt där. Nej, men jag tror inte jag får slå där. Jag får droppa här. Ja. Slipper vi göra en scen inför alla. Ja. Ja, det blir lite sned, men den är okej. Det är dags för 58 graden att äntra. Mil Fickelsson. Come on, Mill. Kör. Nej, jag är så nöjd med det slaget. Det ska ju inte vara för den är i bunken, men det var skön touch på den. Satan också, jag tror det skulle bli svinbra. Jag kan lika väl stå här. Är det första bunkerbesöket för Deman idag? Ja, det är det. Och det är... Deman Jörnvik är du till och med. Ja, det är inte positivt. Jörnvik Deman. Jörnvik Deman. Det här vet ni ju från de andra hundarna hur det har gått. Jag får fan putta upp den alltså. Nej, det är gipsigt. Men det är... jag är så rädd. Bye. Bra, Kalle! Kolla! Oh. Tänk om du hade puttat. Det hade inte varit klokt. Fan, jag ska vara i mer bunkrar egentligen, ja. Alltså. Bra att du övertalar mig. För par är plötsligt. Nej. Boogie. Fan också. Bra! Skön save. Jag var nöjd med den boogien med det dåliga andra slaget därifrån. Framförallt bunkerslaget. Verkligen. Jag gillar min bästa på resan. Men bästa slaget på resan. Handicap 18, par 3. 137 meter. Och den spelas 137 idag. Hål nummer... 16 va? 15. Är det 15? Ja, det tror jag. Det kanske stämmer. Ja, det stämmer. Det stämmer. Hål nummer 15. Bra. Mycket kvar. Står där som en get. Ska jag hitta en birdie så måste jag nog tänka att jag ska få pin eller förbi. Tänker jag. Så en järnåtta, det är motvind också. Kom in lite högre då. Inte bunker igen. Är det så nu bara för jag spelar så bra i förra bunkern? Därför va? Nu jagar du bunkern. Träffar den längst ut på tån. Tunt, kort. Ingen bra slag. Alltså så bra har jag inte varit i bunkern så att jag ska behöva stå ut på sånt här. Är det 58 ett sånt läge så? Ja, och slå typ allt vad du kan. Typ en nia rakt på. Nej, en 58. Stäng bladet. Alltså kolla hur min boll ligger. Stäng bladet. Och så slår du allt vad du kan och försöker få upp mycket sand så kommer den bli jättebra. Det här är helt sjukt. Hur fan ska jag breaka 80 när de håller på så här? Vad är detta? Skämtar du med mig? Har någon sprungit hit och tryckt ner den eller? Rakt ner på va? Ja. Ett vanligt typ järnslag liksom. Ja. Alltså stänga och så rakt ner. Ja. Akta anledarna. Ja, men den här kommer få åka alltså. Ganska full typ va? Mm. Jag får vara nöjd med den. Ja. Den hade lika gärna kunnat fastna i vallen. Ja. Satan. Varför puttar du inte?
Får man lägga sig i? Nej, gör det snälla. Det är bra. Det är jag som är tilt. Ja. Håller på att tappa det fullständigt. Sådana där lägen kan jag inte få. Den här på putt nu så får du ta en bogey i värsta fall. Precis. Eller sätta den här. Ja, box stenhårt. Box är svårt med flaggan i, men stenhårt i pinne. För par. Det hade varit det sjukaste paret på kanalens historia. Livrädd. Din mes! Din mes! Loser! Tack för att ni fortfarande kollar. Glöm inte att tumma upp och subscribe på kanalen. Vi älskar golf på den här kanalen. Och innebandy. Hej, jag fick på. Okej. För en otrolig boogie. Vilken putt! Vad viktig den är, den boogie. Bogar inga slag där, så både jag och Sean är nu på handikapp, på even. Det är dags för hål nummer 16. Par 4, index 4, 323 meter, rakt uppför. Man ser flaggan, fint hål. Häng med. Hej igen. Nej, börja inte nu. 323. Slår din spunk. Ja, faktiskt. Ja, det känns som att allt rullar från vänster till höger. Ja, hela vägen där uppe. Medvind här nu. Rakt upp mot berget, eller vänstra bunken där uppe. Oj, oj, oj. Vad är det där för träff? Ner, snälla. Åh, vad tråkigt. Misshandla klubban. Må du, lille vän. Rätt ut till höger. Men vi lever. Så dåligt slag. Måste sett för jävligt ut. Lite drömläge där nere. Ser man den? Jag är lite långt ifrån nu. Om jag hade vetat hur man zoomade så hade vi... Ja, där kanske. Nej. 129. Jag låg här på berget. Jag vill inte slå sönder mina klubbor. Jag flyttar den en liten bit i det mjuka här. Nej, sluta. Rätt in i bucken. Gå igenom då. Yes, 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 yes. Nu är det en tuff banan, tycker jag. Det är bra liv nu. Fan, håll det här. Du är ändå på handikapp. Tre hål med detta kvar. Slå två slag. Ska jag limma den här för att det där ett par då. Gå till ett under. Alltså, vad kan det vara? 35 grader? Ja, minst. Det är varmt alltså. Jag skulle titta mer vänster, men det är bra slag. Bra, Kalle. Det är bra. Ja, jag har en parputt. Sean, du har en birdieputt. Du fick en mega backspin. Skojar du? Alltså... Ja, den är typ 25 meter. Men vad är helskotta? Där ligger du. Ditt nedslott. Ja, det är ju 20 meter i alla fall. Åh, herregud. Men din blev väldigt bra. Den blir fin. Den har stannat lite nedslaget typ. Den är för par. Det hade varit en otrolig save om jag kan dra i den. Pulla den igen. Alltså, jag har pullat bollen 5 gånger idag, tror jag. Minst. Oh. Ah, ja, boogie. Det är okej. Okay. Ja, ah, en bra putt. Den är klar. Bra par. Det var det sista utrymmet på minneskortet också. Får switcha inför sista två hålen. Tjena. Yes, båda är på E fortfarande. Hål nummer 17 nu, par 4. 358 meter, handicap 8. Nu skickar jag faktiskt en drive. Kan inte slå spoonen bättre än vad jag gjorde på förra hålet. Kan lika väl slå driven. Ytterligare ett otroligt fint hål. 358.
kolla driven på vänster här. Det ser ut som att allt rinner ner höger. Tanken har klippat ihop sig. Kör! Bra! Bra, skönt. Mitt i typ. Bra. Nu ska vi se. Då har vi nått din andra. Ska vi ner till min lilla boll här då. Det är den här lilla heltäckningsmattan. 141, spelat 147. Hade det varit för en timme sedan hade jag tagit en järn 8. Men nu har jag insett. Det står kortare än så. Jag tar en järn 7. Det är lite emot också. Nej. Alltså jag kan inte gå igenom. Jag har solsting. Över bunken va? Jag tror den klarar sig. Ja, vad tråkigt slag. Känns så bra innan. Men det är som att kroppen typ kollapsar i slaget. För att den är dels då dålig. Och sen väldigt, väldigt varm och tung i skallen, skulle jag säga. Har du det med? Har du det? Har du någon torr? Det där kan jag inte göra. Jag tror inte jag har en torr. Det var precis, jag upplever hur bra de är i lutur där. Nej, men det är väldigt, det är svårt. Det är svårt att beskriva hur varmt det är. Ja, det är det. Det är det verkligen. Men det här blev faktiskt en okej miss. Ja. Men jag behöver ju limma om jag ska kunna göra någon birdie. Kolla nu. Sätt den nu bara. Ja, den studsen är orättvis. Snälla, men jag måste trycka till den lite till ändå. Men vad är det för studs? Fan, nu blir alla. Den här för par då. Vill du rycka, Sean? Ja. Den här ska jag i. Det är okej putt. Ja, det är som det. Så går man så snett som jag gör på andra slaget. Och sen chokar på chippen så får man vara nöjd med en bogey. Tråkigt att vara nöjd med en bogey hela tiden. Men det är 2 poäng. Okej, så här är ställningen. Jag ligger på even. Sean är plus 1 efter 17 hål. Det är hål nummer 18 nu. En par femma på 482 meter. Det låter långt, men det är mycket nerför och det är medvind. Jag tänker så här, sista hålet så kommer vi filma bådas slag hela vägen igenom. Ska vi se hur vi avslutar. Jag tänker att jag går först ut med en drive. Det hade varit så jäkla gött att avsluta med en liten fågel här. Tack för att ni fortfarande kollar. Och så kram. Häng kvar. Åh, shit. Jäklar, det ser smalt ut. Startar den typ längs med träridån och så bara fade in den lite fint. Ja. Allt faller ju neråt. Ja. Nej. Håll, håll, håll. Det är alldeles för mycket fågel för den. Ja, den är med. Jag har den, men det är en jättedålig drive. Den är med. Den borde vara fin. Jag tycker det går upp på mycket bättre faktiskt. Bra, bra Sean. Bra slag. Tack. Ja, det är synd. Jag kan inte. Jag har ingen möjlighet att försöka gå in på 2 här. Här är 200 pinnen, men där borta ser jag din Sean. Den ligger bra där. Spela fram med helt enkelt. Det ligger en jävla pinne mitt framför. Jag vet inte om jag vågar röra den. Oj, nej, det gör jag inte. Jag vill ändå få fram den en bit. Men du behöver inte slå fram den så mycket, Kalle. Om jag lägger mig vid dig är rätt bra, va? Ja, men det är ju mer än en, det är ju mindre än en pitch. Ja, men jag tänker typ en halvsving. Ja. Oj, oj, oj. Ah, kolla. Det var mycket grenar där. Men jag öppnar hålet i alla fall så jag får chansen att slå in på 3. Men här har jag faktiskt bra chans. 191 spelas 189. Och så är det rätt mycket medvind. Typ mellan 2 klubbar alltså. Det är mycket med, Sean. Vad har du i handen? 5. Vad sa du att det var i längd? 181 spelas 189 och så är det rätt mycket medvind. Vad tror du? Jag vågar slå en full 6.
Jag vet inte, jag har ju haft fel varje gång jag har lagt mig. Jag kör en femma. Den får bli lite lång då om jag slår till den bra. Då får det vara så. Jag vill inte bli kort nu. Nej, nej, nej. Den går höger. Den är på grin. Åh, oh, den är på grin. Mitt emellan bunken där. Okej. Okay. Ja. Riktigt bra drive. Tack. Fan vad jag bara... 169 meter kvar, Sean. Spelas 168. Vad tänker du? Ja, det är frågan. Vad håller du i handen? En sjua blir det. Blir det det? Låter ganska mycket mer. Ja. Nej, men du ska limma nu. Ska avsluta med en stor fågel. Kom igen. Vilket slag. Vilket jäkla slag. Kom igen då, var rätt. Woo! Så ja. Bra i längd. Jättefint slag alltså. Det var nog dagens från dig tycker jag. Ja. Riktigt fint. Tur att jag inte har gått ner i bunken. Den är ju... Fårgrid va? Ja. Väldigt lång birdie putt. Men jag ska ge den chansen. Låt mig avsluta med en då. Det var för lite birdies. Kom igen nu Kalle. Nu skapar vi content. Kom igen nu. Jag fick chansen. Par då för att avsluta på minus ett. Det hade varit väldigt skönt. Det får vara lite rött för en gångs skull. Lite uppför hela vägen. Spikrak tycker jag. Åh, skönt par. Bra putt. Ville såklart ha en birdie här, men jag får nämna en par. Nu ska vi se en igelputt från Sean. Kom igen. Okej, okay. Sean för igel. 5-6 meter typ. Något sånt. Kom då. Kom då. Nej! Kalle. Inte kort. Inte kort. Nej, bra birdie. Tack. Bra lirar, Sean. Gör så. Tre starka runder. Vi hörs i bilen. Ja, det slutar på 86 slag den här rundan. Har i alla fall gått åt rätt håll. Första 96. Det var sån Muntaner, Santa Ponsa 92 och T-Golf som jag skulle säga här måste vara den tuffaste av de tre. Helt klart. Ja, ändå 86. Det är helt okej. 19 poäng, första 9 och 18 sista. Vi har ett högre handicap nu också. Men jag får ändå vara nöjd med det. Minus 1 på handicap. Vet inte vad det resulterar i för om det blir en höjning eller sänkning. Jag tror det kan bli en höjning för det var en låg runda som hoppade ut. Det var typ en sexhandikappsrunda som hoppade ut tror jag. Vi får se. Det märker vi nästa gång vi ses. Men tack för att ni har kollat.